Filmtime, torsdag, Ronny Svensson, hjärtligt välkommen. Tack. Solutdelning. Ja, först Harry Potter. Bara, det är ju aldrig fel med Harry. Den finns i en ny box igen. Visst är det underbart? Men vad är det som är, vad får man nej, här som man inte får man lite extra någon karta och grejer. Det är en utställning i London också. Så att, men vi ska inte... Jag tycker det börjar svagt det här. Var det svagt? Ja. Gillar du inte Harry Potter? Det här är ju fruktansvärt bra. Som en juvel. En karta eller något? Ja, men har man inte den på Blu-ray? Du har ju inte ens en Blu-ray-spelare. Vi vill ha nyheter. Vi går på bio. Ja. Morran och Tobias, som en skänk från ovan. Svensk långfilm med herrarna som är med sketcher och någon halvtimme. Ja, det var en serie på SVT Play som jag var oerhört förtjust i. Ja. Så att var försiktig vad du säger här nu. Alltså, okej. Okay, vi tittar. Allt bara går runt. Det är som ett hjul. Förr eller senare så kommer allt tillbaka. Vad fan håller du på med? Gå och lägg dig. Nej, jag vill inte vara där uppe. Jag är trygg här nere. Du måste också gömma dig här nere i bubben. Ska du inte sitta bredvid mig här medan jag spinnar? Ja, jag kan ju tänka mig att se... Jag är inte jätteförtjust som många är, va? Men jag kan tänka mig att se en sketch eller någonting i några minuter. Men det är en timme och 40 minuter där det sprängs och mobbas och högtryckstvättas och så. Och jag kände efter 20 minuter så satte någon slags skyddssystem in så att jag bara skyddade mig själv. För att jag tycker det här var... Jag tycker det här är förfärligt alltså. Jag tycker det här är... Ja, jag är ledsen alltså. Jag kan inte tåla det här. Och jag tittar på de andra kollegorna i biosalongen och alla bara skakar på huvudet liksom, va? Men är det att formatet är fel? Formatet är helt fel. Alltså, det här med att göra sketcher till långfilm eller tv-serier till långfilm, det funkar aldrig alltså. Och den här publiken, jag pratade med min son som hör till generationen som tittar på sånt här. Han kommer inte gå på bio och se det här heller. De måste ju ha velat... De har ju fått... Jag fattar som att de till och med har fått stöd från SFI för att göra den här filmen. Alltså, det var väl det de inte hade fått? Var det alltså, var det så? Ja. Okej. Okay. Det var bara vad en kollega sa. Ja, jag ska inte svara på det. Oavsett, det här är årets sämsta svenska långfilm, ska jag vilja säga. Jag tycker detta är underkänt på bio och jag ger den etta. En sol, ja. Och den är verkligen i mål. Alltså. Har vi inte vi överkryssade solar i vårt system? Min gamle mentor Nils Petter hade kalkoner till och med. Jag brukar inte använda det utan jag säger 1-5 och det här är definitivt en etta. Det kan inte bli värre än så här. Så, oj då. Tyvärr. Då går vi vidare tycker jag. Ja, tycker jag. Mitt liv som zucchini som är en schweizisk film. En sån här animerad lite som Coraline och Nightmare Before Christmas. Om pojken som av sin alkoholiserade mamma kallas för zucchini eller franskan courgette. Då. Han hamnar på ett hem... med andra barn som har det jävligt i livet. Och det här är något oerhört gripande. Det här är veckans höjdare för mig på bio, i biosalongen. En dryg timme lång och den är så hjärtskärande bra. Obs, ingen barnfilm som man släpper iväg en femåring på. Faktiskt inte. Kolla på en scen för att förstår ni varför. Men lägg av nu, Simon. Dina föräldrar slängde säkert ut dig. För de tycker inte om dig längre. En rutten potatis. Hamnar i komposten. Alltså det räcker nu. Vadå? Vi bara pratar lite. Kolla, nu har Alice hakat upp sig igen. Varför har du plåster i pannan? Rosie satte på dem. De hjälper mot huvudvärk. Vi kunde lägga av med gaffeln eller? Jag kommer få reda på varför du är här. Hör du det? Ja, ni förstår ju själva här att det här är tunga saker alltså. Det här ska man kanske vara... minst 6-7 år och se med vuxen. Och att vi vuxna pratar om detta sen om barn som råkar illa ut för övergrepp eller pappan sitter för bankrån och sånt där. Det här. Men den är så gripande och så välgjord och se den också så utan barn. Alltså det här är som en vuxenfilm så. Men se den. Det är en höjdare, fyra mycket starka solar till den här filmen, Mitt liv som zucchini. Visas också med fransk original dubb dessutom. Så det är jättebra. Sen är det dags för Marvel igen. Doctor Strange. Ingen som jag läste när jag var ungas. Kommer du ihåg den? Jag har aldrig varit bara till någon superhjälte fan. Aldrig varit någon sån där. Nej, okej. Men Doctor Strange är ju då Benedict Cumberbatch. Som den briljante kirurgen som åker ut för en bilolycka. Och som vill komma tillbaka till sitt liv igen. Och han åker till Kathmandu för att söka någonstans där han kan liksom finna... och kunna finna en kraft att använda sina händer för att kunna operera igen. Och då träffar han på Tilda Swinton bland annat. Hon är underbar. Vi kollar. Think too little of yourself. Oh, you think you see through me, do you? Well, you don't.
but I see through you! What did you just do to me? I pushed your astral form out of your physical form. What's in that tea? Psilocybin? LSD? It's just tea. With a little honey. Rolig. Kul. Mycket bra skådespelare. Vi har ju alltså Tilda och Benedict här plus Chiwetel Ejiofor, 12 Years a Slave, och Mads Mikkelsen som bad guy med en lång fläta. Helt okej. Okay. Eller ja, verkligen. Helt okej okay cast kan man säga. Effekterna tar över kanske lite för mycket ibland när de håller på med sina krafter så här och fightas i dueller. Som gör att skådespeleriet hamnar i bakvattnet. Men det var ju härligt att sitta i 3D, Steffo, du som älskar det. Och se den, alltså, det är häftigt. Så jag får tre solar naturligtvis. Alltså, bra film tycker jag, absolut. Och det är kul med en ny karaktär också. Så det var bra. Ja, en sen, till hinner vi. Ja, vi hinner. Okej, okay, då blir det ju Trolls naturligtvis. Anna Kendrick och framförallt Justin Timberlake. Det är ju gänget på Shrek. Så här har vi också en film som man inte bara går med barnen utan det finns ju vuxenhumor också. Och de där små trollen, jag hade ju såna när jag var liten. Jag vet inte. Ja, absolut. Jag lekte oerhört mycket. Och så är de elaka Bergen-monstren som vill äta och tillaga de här trollen då, va. Och underbar musik också naturligtvis och härliga miljöer. Vi kollar snabbt på den där då. Branch, are you in there? Huh? I'm not going to your party. The party's over. We just got attacked by a Bergen. I knew it. It took Cooper and Buzzbird and Biggie and Guy Diamond and Quick. Which is why I have to ask you. Will you go to Bergentown with me and save everyone? What? No. Branch, you can't say no. They're your friends. They're your friends. You just want to hide here forever? Forever? No. Ja, den är charmig. Ja. Inte Shrek-klass. Men... Hur mycket är I can't... Ja, men det är ju... Det är ju... Gud, nu tappade jag. I can't stop this feeling. Så var det. Ja, det är jättebra. Och sen är det Earth and Fire och allting. Det är tre solar till den här filmen. Den är väldigt svängig alltså, det är den. Det här med att göra två karaktärer under en timme och 40 minuter. Vi kan väl snabbt bränna av Swiss Army Man som kommer direkt på DVD. Titta här, Paul Dano från Beach Boys-filmen. Harry Potter... Mm. I rollen som ett lik. Det här är som Castaway, fast ingen volleyboll. Du menar Daniel Radcliffe, eller? Daniel Radcliffe, Harry Potter, ja. Titta lite kort på den här då. Kolla här för att se. I need you to help me get home. Okay, buddy? Okay, buddy. You're a miracle. Or I'm just hallucinating from starvation. Special. Who's special? Alltså det här var invigningsfilm på Monsters of Film. Det är så bra alltså. Och det är inga solar på det här, men missa inte den. Vi går igenom här. Vi går igenom här nu. Ja, det är en sol. I'm sorry alltså, grabbar Johan och Robert. Det här är inte bra film alltså. En sol. Mitt liv som zucchini, veckans höjdare, 4 solar. Doctor Strange, 3 solar. Och Trolls, 3 solar. Det är ganska bra ändå i helgen. Tack snälla, ja, Ronny. Tack så